En god onboardingprocess för nya medarbetare är jätteviktig. Både för att ge den nya medarbetaren ett gott bemötande och för att det är lönsamt att den nya medarbetaren blir produktiv så fort som möjligt. Men det handlar också om employer branding, om att bygga på sitt arbetsgivarvarumärke. När en medarbetare fått ett nytt jobb pratar man ju väldigt mycket med andra om sitt nya jobb och var man ska börja någonstans. Man pratar ju ofta då väldigt positivt om sin nya arbetsgivare och varför man har valt att börja just där. Som arbetsgivare kan man ju därför få mycket gratis om man tar tillvara den tiden på ett genomtänkt sätt. I fotbollförbundet så får alla landslagsspelare tillsänt denna packa när de blir uttagna på landslaget första gången, och det är ganska stas. Så därför har vi nu också tagit med oss denna här in i vår onboardingsprocess. När det är 3 veckor till en ansatt ska starta i NFF så får de tillsänt denna packa i posten. Och öppnar du denna så ligger det då en landslagsdrakt, och så ligger det också en liten välkomstbroschyr med en hilsen från generalsekretär och också lite information från varje avdelning. Och då tror jag den ansatte gläder sig ända mer till att börja hos oss. Det som kännetecknar en god onboardingprocess är att den är planerad, systematisk och anpassad. Det är det absolut viktigaste. För att få med det har vi valt att bygga upp vår onboardingprocess runt Bauers modell med de 4 C:na. Den första nivån är compliance, och den handlar om att nyanställda får all grundläggande information om till exempel arbetstider, stämplingsrutiner, regler, riktlinjer och rutiner. En annan nivå är connection, och den handlar om att bli helt integrerad i kulturen och företaget. Alltså om att bli en del av den sociala gemenskapen, om att ha nätverk och viktiga relationer. Vi har etablerat onboardingsprocessen som vi i fotbollförbundet ser på som egentligen som ett svangerskap. Du har 3 månader från du har sagt upp din nuvarande jobb till du börjar hos oss, och så har du då den 6 månaders prövetid. Och Simplier hjälper oss då med att tillrättelägga för att alla uppgifter ska utföras till riktig tid och att de nödvändiga uppföljningssamtalen blir gjorda i löpet av prövetiden. Och med det så tror jag vi uppnår att vi är en väldigt professionell arbetsgivare. De allra flesta när de blir ansatt, de är ju väldigt upptagna av att få en god uppföljning och komma igång på en god måte med jobben sin. Och då har vi en väldigt god onboardingprocess i Simplier som vi brukar till att hjälpa oss med det, för att säkra alla trinn att allt görs riktigt och i riktig rekkefölje. Innan man startar upp ett onboardingprogram är det viktigt att ta ställning till ett antal frågor. Den första är vilken ambitionsnivå man har med sitt program. Detta kan givetvis också variera beroende på olika roller och olika branscher. När man bestämt sig för vilken nivå man ska lägga sig på är det ytterligare frågor man ska ta ställning till. Till exempel när onboardingprocessen ska börja och om man ska ha en aktiv preboardingfas eller inte. En aktiv preboardingfas är att föredra, då man tidigt kan bygga lojalitet och tillvarata motivationen. Andra frågor är innehållet i och längden på processen. Vilka som ska involveras, om man ska ha en mentor eller fadder. Eller hur man ska omborda nya ledare och chefer.